Hej fina bloggen. När man vaknar på morgonen och inte har något bröd hemma så kan man göra scones och det är busenkelt. Och det har jag gjort idag. Det är söndag morgon och jag ska snart iväg på Camilla Perssons kurs. Men vi hade inget bröd hemma så därför tänkte jag göra scones. Och då har du 7 deciliter vetemjöl. Jag tog blandat graham och vete. Självklart ska det vara kravmärkt. Sen så har jag, så ska man ha 3 deciliter någonting blött. Alltså mjölkfil, man kan ta gräddfil, man kan ta yoghurt, vilket jag gjorde. Och jag har tagit också 1 deciliter casella, för det var det jag hade hemma. Och så blandar man ihop torrvarorna, det vill säga mjöl och 4 teskedar utav bakpulver. Och så blandar du ihop det och 1 tesked salt. Och sen så geggar du ihop det så här fint. Och sen så gör du, utav degen så gör du bullar. Och så plattar du ut dem. Och så ska jag sticka hål på de här med en gaffel. Och så skjuts in i ugnen på 250. Men vi har, har man varmluftsugn så är det 200 ungefär. Okej. Och sen så bara äter man det. Gott va? Hejdå!